så hade jag och min flickvän ganska tråkigt. Så vi bestämde oss för att gå och kolla på bio. Och efter vi hade bokat platserna så drog vi ut och vi träffade en av mina grannar. Han är ganska gammal och han brukar vara fett cool och glad. Men den här dagen så var han ganska så här arg eller stel. Han kollade på oss så här konstigt. Och vi klev in i hissen och bara tittade bort så här. Vi drog på bion och när vi kom tillbaka så lovade jag min flickvän att jag skulle snacka med honom. Så jag ringde honom, men han svarade inte. Och jag visste att han var hemma. Så jag bestämde mig för att gå till honom och plinga på. När jag plingade på så öppnade han. Det visade sig att jag hade väckt honom. Men jag snackade med honom och det visade sig vara att han kollade snett på min flickvän eftersom hon liknade hans barnbarn. Och det var ganska roligt. Och han hämtade foto och visade och jag visade ett foto på min flickvän så försökte vi jämföra dem lite sådär. Och de liknade ganska mycket varandra faktiskt. Och ja, vi redde ut det där och så skrattade vi åt det. Och ja, nu lever vi fritt.